Ja, Magnus, du får rätta mig om jag har fel nu, men det kändes som att du hade väldigt bra koll på det där fältet och vad du hade i Carry Cash. Ja, det är ju alltid svårt att säga. Liksom, man vet inte hur mycket de har kvar där framme och sådär. Men det är ju lite sega förhållanden. Jag ville väl inte dra upp och lägga någon jättespida på långsidan. Jag försökte smyga lite framåt. Och sen sköt de till bra, tycker jag, sista 100 då, när man begärde lite extra. Ja, för du körde lugnt och stilla fram i tredje spår. Det är inte så ofta man kan göra det ändå. Nej, det beror ju på lite, men försökte göra det i alla fall. Sen visste väl, eller jag hoppas att det ska bli lite stumma ben där framme. Vad kände du i sista biten över mål då? Ja, men det sista 50 kändes det bra, men det är klart, det var fortfarande någon längd fram där, 150 kvar, och Rickard Chester stretade emot bra, och det är ju en bra häst, så att hon fick ju kämpa för att ta sig förbi. Tre raka nu på den här tjejen. Jag menar, vad tycker du om henne? Ja, men det är en trevlig häst. Hon är ju väldigt, gör sitt jobb, om man säger så. Stark och rejäl. Och känns som det är bra löphuvud, att hon verkligen kämpar. Kommer du tillbaka något mer ikväll? Det här var väl bästa chansen. Jag har två kantbollar kvar. Jag blir inte jätteförvånad om någon ska vinna, men det är väl inga heta chanser. Lycka till där och stort grattis till det här. Tack så mycket.